Lørdag 6. september arrangeres årets klassløpsauksjon på Bjerke. Avlsjef i DNT, Anders Jernroth, har gjort unna alle forberedelsene og har store forventninger til årets auksjon. Ja, en sak kan vi si at kvaliteten på hestene som selges i år har vel aldri vært så høy. Og det gjelder både fullblods, det gjelder kallblods og det gjelder varmblods. Och nu är det verkligen läge att köpa norsk fött. Vi såg ju Support Justice förra veckan. På Värmlåssidan har vi alltså ett starkt landslag. Juniorna Rags och så vidare. Jag kan ju stå här och rabbla upp hur mycket som helst. Kallblodsen behöver jag inte nämna för det är vi bäst i världen. Vi har ju kört över Sverige totalt i storloppen. Säkert tog vi 90%. Så har vi fullblodsen. My Man som vann skandinaviskt tvåårslöp. Nu i söndags. Ragazzo. Nej, den. Så det, köpa norskt. Det är faktiskt en stor fördel. Och så mycket pengar inom travet för norskfödda tjänar har ju aldrig funnits. Succétränarna Øystein Tjomsland och Geir Vea Gunnarsen är klara på vad de ser efter på en auktion. Först så gör vi väldigt förarbete och studerar katalogen och det genetiska efter det är i orden. Och så inspicerar hästen då och gör utvälgelsen utifrån de individen som faller i min smak. Då. Det är ju spänst och massa sådana ting som... gjerne skiller oss treneren litt på hva vi går for å velge, men jeg føler jo vi har gjort bra valg når vi tok ut Teknodin for noen år siden, så litt kunnskap har vi om det. Men det er en veldig viktig del av jobben å velge riktige og individer for å lykkes i banen senere, det er det ingen tvil om. Vel, at du ser selvfølgelig på stammen først, og så studer du eksteriør, og så er det det siste lille ekstra da, at du gjerne vil se en utstråling som gir deg noe. Fortell hvordan du fant Support Justice, og hvilke tanker du hadde gjort deg i forhånd på den. Ja, men jeg kjente jo stammen litt i søstra, Support Vacation, som jeg hadde kjørt og likte veldig godt, og visste at det var veldig god styrke i slaget der. Så det begynte vel med det, og så likte jeg jo selvfølgelig hesten. Jernroth har også tro på at salgsrekorden til Ask Viking kan slås i år. Da får vi 500 000! Jeg hoppas jo på det naturligvis, for det var en otrolig känsla att sitta i tältet. Otrolig känsla. Sen blir det intressant nu i och med att vi bara har en dag och vi säljer, jag säger efter strykningar, runt 140 hästar. Så det måste ju gå lite fort på buden för att det inte ska bli för sent på kvällen. Men vi håller tummarna och jag är helt övertygad om att köper de inte häst i år med den här kvaliteten, då undrar jag när man ska köpa häst. 600 000! Så!